på mig när jag kör den här traktoren. Ja, man kan säga att den här traktoren jag kör, den går 200 kilometer i timmen. Den har 700 växlar. Och jag kan... den är fantastisk. Det är ingen fara. Jag har bara sprungit runt med corona säkert 5000 gånger. Jag kan bara säga så här att man bara känner hur tung i kraften man har. Jag kan inte fatta. Som sagt, den här traktoren jag kör runt, den har en SOS-knapp i taket. Så skulle jag köra mer än 200 kilometer i timmen, då kan jag trycka på SOS. Och vad händer då? Ja, ni kan bara undra. Det kommer gå så jäkligt snabbt. SOS står för Super Original Speed. Ja, det is fantastic. It's fantastic, I can tell you that. När jag trycker på den röda knappen i taket, som ni kan se, då får jag 500 000 hästkrafter i den här traktoren. Ja, det är fantastiskt. Jag kan garantera dig. Och alltså, jag kan bara säga så här. Den nya jobben jag har raken, jag kan ringa alla mina kollegor i hela världen med min rakelapparat. För fan, säger jag bara. Den här rakapparaten, den har jag köpt på Elgiganten. Den kostade, det var ganska billig den rakapparaten, den kostade 2000 kronor. Det är den billigaste grejen jag har köpt. Så jag tänkte jag köper en hel lager. Och det lagret bara, jag ringde till Elgiganten och sa, hur många har du rakapparater på lager? Och de sa, 500 000. Jag sa, inte mer. Och jag kan bara säga det att jag köpte hela lagret. 2 stycken hade de kvar bara. Det var slutsålt. För 2000 kronor. Ja, jag undrar vem som köpte den. Och jag kan säga så här. Harrys Entrèprenad lever vidare. Jag kan garantera dig. Och det är så underbart. Jag har köpt en stor Scandinavian Expo i Stockholm. Jag har köpt flygplatsen. Arlanda, jag kan landa med mina flygplan. Alltså jag har så extremt mycket på gång. Just nu jag jobbar i Halmstad som arbetsledare också. Utöver min Harrys Entrèprenad som jag har. Och jag kan säga så här, jag har köpt in 4 kappgrävare med sån här band. You have this larvfötter, they call in Sweden, it's larvfötter. Och de här kattgrävarna är ungefär 1000 hästkrafter i varje. Och ganska starka skop på och allting som jag kan garantera. Det är så fantastiskt. Jag undrar ibland varför jag flyttade till Sverige. Det är ingen fara, jag har haft corona hela tiden. Jag åker runt Sverige runt och flyger, lyfter, kör med flygplan och allting. Oh my god, I can tell you that. This is fantastic, I can tell you. So, now I'm back in Sweden again. I have been in London for a few weeks. So, I'm back in Sweden, driving my tractors on the road with this SOS club. And it's fantastic. I'm gonna meet the royal family. I hope I'm gonna meet the king, of course. And then we have this crown princess Victoria, and everyone. And then I'm gonna meet the prime minister of Sweden, Magdalena Andersson, or else what she calls. So I have lots of very important meetings now. So jag kan bara säga så här att alla mina uppdrag jag har varit på utbildning, jag har varit med sån här Trafikverket. Det är helt fantastiskt. Jag kan lova dig, helt fantastiskt. Och jag kan lova, alltså nu är vi på gång. Jag har köpt 4 kattgrävare med 1000 hästkrafter i varje, stor skop på 4-5 kubik.
Jag ska köpa såna här wheelloader. Jag tror de kallar det i Sverige för hjullastare. Också en 10-15 kubik för en skope. Den var 8-hjulig på den. Midjestyrd. Jag har fått en stora tunnelarbeten. Jag har fått... Alltså jag har så mycket på gång. Och jag undrar... Alltså... Är det någon annan i Sverige som har andra projekt? Bara ring mig, de kallar mig på Sverige. Har ni tagit en kaffegök? Det är mycket bra att ta kaffegök. Man kan blanda kaffegöken med den polska vodkan de kallar för Subrovka. Och den är fantastisk. Och så säger man nästa. Och Subrovkan är fantastisk. Underbart. Jag bara längtar tillbaka. Så och för det första när man Baloo, han jobbar hos mig igen. Bondefru Erik, han har fått sin andra son. Han jobbar på bra, han jobbar i Växjö, dansar runt Ekenäsjön och kör traktoren, grävmaskinen. Det är fantastiskt, jag lovar. Vi är tillbaka, Harrys Entrèprenad är tillbaka. Så det är så himla roligt allting. Så vi syns snart igen. My God, move away from the road again. There's fucking tourists here in Sweden again. I'm driving my car on the roads and there's lots of tourists. Oh my God, run away. I'm gonna drive here. Move your car, please. See you later. Bye bye. Hej hej. Hej då, kaffejök.